Oj, där sitter den! Snacka om från ingenting. Rodrigo Abos sätter 3-1 Örebro. Sätter den under rubriken kvalitetsavslut. Ja, verkligen. Det kom från tomma intet här, måste jag säga. Det var verkligen ett jättefint skott av Rodrigo Abos här som får upp den där högt. Och man byter faktiskt målvakt i Brynäs. Mikromani direkt pekar på Budlevski att...